Idag har varit en dag. Vad har hänt idag? En hel del har hänt idag. Framförallt så har vi väldigt mycket Richard Jomshof som sitter och hotar och anmäla folk. Så jag har gått in och mobbat honom. som man gör. För folk tror att Jomshof ska kunna komma vidare med någon form av förtal. Det kan han inte. Han är en publikfigur, representant i vår demokrati, så han kan glömma alla former av förtalsmål i de kommande 4 åren. Du skaffar vänner på Twitter. ja. Just det, jag blev bannad av Vänblad också. Ska jag göra så här, jag visar aldrig notiserna på stream utfall den som skriver något särskilt. Just det, jag har mobbat Jomshof. Och det gjorde jag så här. Det är naturligtvis rent lögn. Jag förväntar mig en offentlig ursäkt, annars kommer jag lämna in en polisanmälan, skrev jag för 20 timmar sedan. Hej då. Och jag skrev buhu. Så kom jag på att jag kan göra det här roligare. I'm very cool and dumb. Vi ska ta det strax. Så sitt ner och vänta lite så tar vi det. Jag sitter och dummar mig just nu. Och så bara, hej, jag heter Richard Jomshof. Jag blir ledsen när folk skriver elaka saker om mig på internet. Så jag förstår inte heller lagboken. Så jag ska göra en anmälan, min son. Jävla bölbjeppe. Men grejen är då att Jomshof har sprungit omkring och börjat hota folk med polisanmälan. För att de pratar om honom och han tycker inte om det. Och jag tycker inte om Jomshof. Så att vi Kedli, du är helt rätt i att Jomshof är fri att anmäla vad som helst. Jag hoppas att han polisanmäler mig. Jag skulle bli hedrad om jag får hem ett papper där det står att Richard Jomshof har polisanmält mig för att kalla honom Bölbjeppe. Det hade varit så jävla roligt. Det hade varit sån... Jag hade fan ramat in den anmälan. Alltså det hade jag gjort. Det är sant. Han kan anmäla för allt möjligt. Jag antar att han menar att han ska gå på förtal. Men det kan han ju fet glömma. Så jag vill bara att vi gör det klart här. Mitt skämtande är underförordnat att Richard Jomshof försöker tysta folk. Hej Jacke! Det är det som är problemet, det riktiga problemet. Men det är därför vi kan sitta och driva med honom.